på Nordea vill göra det enkelt för dig som kund att spara hållbart. För det många av våra kunder glömmer är att det faktiskt är genom vårt sparande som vi kan vara med och göra stor skillnad. Häng med mig in så ska jag berätta mer. Men även om många av våra kunder faktiskt vill spara hållbart så kan det ibland uppfattas som krångligt. Därför har vi nu på Nordea lanserat en hållbar paketlösning som enbart innehåller hållbara fonder. På så sätt kan du som kund köpa en fond och sen löser vi på Nordea hela hållbarhetsanalysen åt dig. Som kunder är vi vana vid att hållbara produkter ibland är dyrare än sina vanliga alternativ. På Nordea vill vi tänka annorlunda. Vi har sagt att våra hållbara fonder ska ha samma eller lägre pris än sina liknande alternativ. Så, vad innebär hållbarhet egentligen? För många är hållbarhets- och klimatfrågan kanske den viktigaste. Men för oss på Nordea så är hållbarhet så mycket mer. Hur arbetar egentligen bolag med sociala frågor som arbetsrättsliga frågor? Och hur sköter egentligen bolagen sin affärsetik? Arbetet i våra hållbara fonder handlar inte enbart om att välja bort dåliga bolag. För att åstadkomma snabbare förändring försöker vi hitta bolag som arbetar aktivt med frågorna i sina verksamheter. Och bolag som i dialog med oss är villiga att ställa om sina verksamheter till mer hållbara alternativ.